Har efterfrågan efter de här skrivlägren varit stor i och med att det är 3 stycken den här sommaren? Alltså det får du nog fråga någon annan om, hur det kommer sig att det har blivit och hur mycket, om du menar med efterfrågan från barnen, om det har varit så eller inte. Jag vet faktiskt inte riktigt, utan jag är ju bara liksom tillfrågad om jag ville leda de här. Så att det där kan jag inte riktigt svara på. Så att... Hur många har du gjort här tidigare i Eskilstuna? Det är första gången som jag gör det efterfrågan. Men om jag ska säga något generellt om efterfrågan, så tycker jag ofta att det känns som att det är väldigt mycket efterfrågan från barn och ungdomars sida på den här sortens aktiviteter. Och att det är ju en annan sorts grejer än till exempel typ när det är sport eller den sorten som kanske är mer vanligt att man har. Så att jag tror att det generellt skulle kunna ordnas mycket mer sånt här och man skulle kunna fylla dem. Tycker du då personligen att det kanske har varit lite dåligt för de eleverna som vill utveckla sin skrivkonst att få göra det istället för att då hålla på med sport och sånt? Eller har det varit jämlikt? Eller hur ser du? Alltså hur det har varit i Eskilstuna, det kan jag tyvärr inte uttala mig om. Men jag tycker att det skulle vara kul om man satsade mera på den sortens aktiviteter. Och jag tror att det har gått ner delvis, att det är sämre. Jag tycker att det är ganska många föräldrar som hör av sig till mig och frågar om jag vet hur det är i Sverige. Är det några skrivarläger eller finns det i Stockholm eller så här? Och håller du i någonting i år som mitt barn kan åka på? Och att det är svårt för folk att hitta. Och jag tycker också att jag märker att på många skrivarläger så är det barn som kommer åkande ganska långväga för att vara med. Så där. Mm. För att det finns så lite att välja på. Så att jag tror att det är för lite. Mm. Vad tror du responsen är efter den här veckan nu? Vad tror du barnen säger om hur det har varit? Jag hoppas de säger att det var kul och att de känner sig glada. Och jag hoppas kanske att några av dem blev kompisar på ett sätt som de inte var innan. Några som inte kände varandra. Och jag hoppas också ofta att de ska liksom hitta... Alltså, att det ska vara en plats där man får vara på ett annat sätt än vad man kanske får vara i skolan. Att det finns utrymme för att vara en annan sorts person. Att det blir mer tillåtande. För att väldigt ofta så är ju i skolan, alltså när man går på mellanstadiet eller högstadiet, det är en sån trång värld väldigt mycket i skolan. Så att jag är nog ganska mycket ute efter att skapa någon sorts andningshål i den tillvaron när jag håller i skrivarverksamhet. Det är en ganska viktig del för mig i det hela. Mm. Om du blir tillfrågad igen nästa år, kommer du tillbaka? Ja, det beror lite på vad jag gör i övrigt den sommaren, men det är jättekul att vara här även om det är lite åbäckigt för mig att sitta och åka. Men jag tror att jag har svårt att säga nej. Speciellt tycker jag att det är så kul att vara på samma ställe flera gånger, för att då kan det hända att samma ungar dyker upp och det är så roligt att följa dem och se hur de går från liksom något slags kalvigt stadium och upp och bli lite äldre. Det tycker jag väldigt, väldigt mycket om. Mm. Tack så jättemycket för att vi fick vara med och intervjua dig. Mm. Tack, tack själv. Och Amanda, varför är du här på skrivarlägret? För jag tycker att det är så roligt att skriva. Varför då? Det är för att man kan skriva så mycket, man kan skriva dikter och sånt. Mm. Vad tycker du bäst om att skriva då? Jag tycker mest om att skriva texter till bild. Kan du berätta hur du gör då? Alltså jag tar en bild och sen så typ... Som den där så skriver man vad den föreställer.
Och hur skulle du beskriva den där? Alltså det är i en sjö och det är en tidig morgon och det är björkar en sommardag. Ah. Här ser vi bilden då. Alltså. Är det bra? Ja. Ah. Vad har du skrivit under den här veckan nu då? Vi har skrivit texter och dikter. Vill du att jag ska läsa upp? Ja, har du någonting som du kan läsa upp? Ja, det har jag. Mm. Men de är ju ganska dystra. Men så jag har en så här. Den här skriver jag själv. Mm. Döden, ljuset och livets mörker. Någon gång ska vi dö, du och jag, men vi vill slippa tänka på det. Därför gör vi roliga saker i livet, men snart är livet slut. Mm, wow. Är det någonting du själv kan relatera till, eller varför har du skrivit den? Därför att jag fick uppgift. Mm. Vad har du med skrivit då? Jag har skrivit en text som vi kallar för Kvinnan på vägen. Vad handlar den om då? Det handlar om en kvinna som är väktare till fantasivärlden. Och vad tror du att du kommer få med dig nu efter den här veckan som ni har haft det här skrivarlägret? Alltså så här, hur substantiv, hur man använder dem. Ja, vad roligt. Kommer du att gå på något mer skrivarläger ifall du får chansen? Ja, jättegärna. Mm. Vad tycker du om ledarna här då? De är väldigt bra. Mm. Tack så jättemycket. Tack själv. Hej, vad heter du? Jag heter Pablo. Och varför är du här på skrivarlägret idag? För jag vill lära mig att skriva med en riktig författare. Mm. Är det någonting som du har drömt om? Nej, inte riktigt. Men jag tycker det är roligt. Mm. Vad brukar du skriva vanligtvis om? Jag brukar skriva mest berättelser. Mm. Ja. Är det någonting nytt nu då som du har fått lära dig att skriva? Ja, det är mest dikter. Och jag tycker faktiskt det är roligt. Vad har du skrivit här idag? Vi har skrivit berättelser, sen har vi pratat om böcker. Ja, eller vi brukar gå runt här och leta efter böcker på rasterna. Mm. Är det första skrivarlägret som du har varit på? Ja. Ja. Kommer du vilja göra fler? Ja, om det finns möjlighet. Tycker du att biblioteken här i stan egentligen borde ha det här varje sommar? Ja, det tycker jag.
Tror du att det är fler som skulle vilja komma hit till läget också? Fast de kanske inte visste om det, eller? Ja, det tror jag. Och har du hört någon då säga att det hade jag också velat gå på, eller? Nej, bara min bror. Fast han är min bror. Och vad ska du göra mer här i sommar då, efter den här lägret har slutat? Jag ska åka till Sälen. Vad ska ni göra där? Vi ska orientera och göra andra saker, typ cykla. Ja, det är roligt. När skolan börjar nu då, tror du att du kommer få använda dig av de här sakerna som du har lärt dig här på lägret? Ja, väldigt mycket. Tror du kommer få bättre betyg då? Jag hoppas det. Tack så jättemycket, Paolo. Lycka till. Tack. Thank you.
Lägret har varit kul, nästan lika kul som jul. Men nu är det nästan slut, snart så ska vi vandra ut. Skriva lägret är bäst i test till Valkarlsson, hon är